Hello everybody, welcome back to this video. Och jag vet att jag har varit fett seg på att lägga ut saker, men som sagt, jag håller på att flytta från Västerås till Stockholm. I'm going back to Stocktown, okej? Okay? Så ni ska få hänga med mig på min flytt. Det blir en flyttvlogg. Ni ska få se hur när jag handlar och lägenheten. Så jag hoppas ni enjoy den här videon. Glöm inte att prenumerera, kommentera och gilla och dela den här videon. Nu är vi på väg till rusta nummer 2. Vi letar efter en mikro. Hey, I found it. Nej, nej! Oh my god, du visste det. Jag började dansa innan. Här har vi mattan. Gains. Så här har vi the mirror. Guld eller svart? Jag vet inte vad jag ska välja. Oh what the fuck? Sjön åker på trottoaren. Så nu har vi packat alla grejer. Det här ser ut som en mess, men det kommer väl fixa sig. Jag kommer att hänga upp min TV antingen på den här väggen eller flytta garderoberna hit och sen lägga sängen här och fixa typ som ett sovrum. Ja, klockan är 1 på natten. Jag har sovit i 3-4 Coronavirus! 4 timmar. Jag är helt förstörd. Jag är helt förstörd. Så jag ser fram emot att sova. So, hello guys, I'm back. Och jag har haft fullt upp idag. Jag har fixat och donat i min lägenhet. Så nu är jag här i min nya lägenhet. Fortfarande lite stökigt, men det är som det är va? När man precis har flyttat. Jag har köpt sushi för att jag inte pallar gå och handla. Här har vi California roll friterat. Så jag kommer väl göra en till mukbang snart. Tyvärr kommer inte ni se mig få damma den här, för jag är så hungrig. Men det kommer. Inom kort